arvalven och i arkiven på Sveriges Television. Och vi lämnar med mycket varm hand över till våra efterföljare som ska ta över Christian Lok och Fredrik Lindström. Rätt stad var Laholm, Björn Hellbergs Laholm. Det är du. Var en hederssak för dig. Jag tackar och säger på gensyn i något annat sammanhang. Det blir närmast här i ditt liv i televisionen, statstelevisionen, den 12 september. Har det gått nu på 10 poäng? Tack till dig.